I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it's lit. Jag håller. Grattis, Petronella! Fan vad jag menar. Och jag och Oliva. Vi får det där i. Nej men gud. Vi tar vi nu Petron. Ja. Men Petronella, nu får du faktiskt gå lägga dig igen. För nu ska jag fixa här. Jaha. Okej. Grat. There must be some kind of love. Tårta. Och dricka. Och Bianca. Och jag. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. But who am I kidding? Please now. I gotta realize that you. Idag är det ingen vanlig dag för det är min födelsedag. Och Bianca kom hit och knackade på dörren 8 i morse och väckte mig med tårta på sängen och allt. That's what friends are for. Vi ska åka in till stan och äta lunch. Ja! Ja, häng med! Att jag fyller år. So understand what we could do. Around the world, say to Peru. We lie in bed till it's p.m. Eating breakfast. Oj, nej men gud, vi sitter i fortfarande. Titt på mig, för jag är snygg. Tack och hej. Nu är vi i stan. Vid Järnvågen. Går mot Järnsorget. Vi ska åka till Kungsborgsplatsen för att vi ska möta upp Tora och Sofia för en lunch. Det är väldigt oklart vad vi ska äta än. Så ni får bara se det när vi sitter där. Jag tror det kan bli lite tjafs. Vi får se hur lång tid det tar innan vi hittar ett ställe. Hörs sen. Puss och kram. Hur ser det? Det var jättefint. Ja. Wow. Är det blå? Ja. Yes. Vi satte oss på Kungstorget. Ja. Så vi sitter här nu och vi ska beställa in lite dricka och lite mat. Nu. Och nu har vi fått våra vinbeställda köttbullar allihopa och ett glas prosecco. Mm. Skål för fettus, Lilla. Ja, Lilla. Ja, Lilla. Det är nästan 25 grader. Ja, det är därför folk kommer kappa och halsduk. Ja, precis. Petronella filosoferar. Ja, men jag sitter och kollar på Kommer det till gäng här bakom? Men varför är detta? Tora tror att det är alla snygga tinnekillar. De ska gå förbi Kungstorget. Nej men gud. Nej men gud. Skål. Jag hänger i den. Eva, jag visste att hon leva ut i 100:e år. You and me as body and pride. We'll dance along in the afterglow. With me a song on the radio. Ska vi visa dagens outfit? Byxor. Kan du inte vara? Du måste supporta mig.
byxor från Levi's, tröja från H&M, jacka från Vila, väska från Louis Vuitton. Jag tror jag har den väska som hon har tagit härifrån. Vill ni visa outfits? Ja. Mm. Mina skor, lite smutsiga från 80s. Prickiga strumpbyxor. Byxor från H&M, de är för stora. En prickig tröja från Zara. Och en jacka från Wired och en Filippa K-väska. Och så glasögonen? Lindex. Vad har du? Oj. Den här är från Mango. Den här är från Marcelo Dutti. Den här är mamma. Jag har köpt ett hål, du kan ha färdig, va? Jag blir lite obekväm. Jag vågar inte mer. Jag tänkte ha den här ikväll. Du känner att du var tvungen att föreviga det här ögonblicket eller? Grattis som vd-sragen! Och sen så när jag är på väg. Så nu är jag hemma igen efter att vi har ätit lunch och gått lite på stan. Och det var jättehärligt att kunna sitta ute för att det är jättefint väder. Så det var kul. Och nu ska vi ha lite så här mini släktkalas. Så mormor så kommer hit så ska vi äta lite mat. Och så. Och sen så ska jag inte stanna igen och äta middag med några kompisar. Och sen ska vi ut. Och ifall någon undrar vad min outfit är ifrån så är den här gröna tröjan från Mango. Sen har jag blus under från Sara. Vita byxor från Sara. Och så hade jag mina 80s. Ätit klart lite och jag har fixat mig igen för att snart åka in till stan. Och det är fortfarande, klockan är typ 7:30 och det är så fint väder fortfarande. Så det är roligt. Nu sitter vi på bussen på väg in till stan. Tagga! Thank you.